kommer att rädda dig. Jag är rakt ner. Ja, det är du rädda mig. Jag försöker rädda dig. Det tar sin tid, tror jag. Jag får inte försvinna. Jesus. Ja, man har aldrig sett den. Du liksom kom inte fram. Men du var inte under vattnet i början. Nej. Det var... Nej, jag backade tillbaka in. Ja. Det var det svårt att ta sig ut. Jag trodde det skulle vara mycket lättare att dra sig ut. Ja. Men det gick inte så mycket. Det var svårt som fan. Usch. Det fick hårt att stötta uppström, så det var ju backwards, man fick ingen bra tryck liksom. Men du var i princip inte runt en gång? Jag var runt lite grann någonstans. Jo, jag var runt en gång. Åh, fy fan! Jag fick jag typ fyrt i handrollen när jag kom ut. Ja, så det. Tappa paddel liksom. Ja, snyggt! Rädda! Okej, det här är ingen bra linje.